Mycket välkomna till en ny solskensdag här nere i Piscina Picornell i Barcelona. Det gäller alltså Europamästerskapen i simning igen, och vi hoppar direkt in på den första finalen. 100 meter ryggsim för herrar med en solklar favorit på bana 4, nämligen världsrekordinnehavaren Roland Mattes från Östtyskland. Han förbättrade sitt eget världsrekord igår i lagkappen då Östtyskland vann den. Han simmade startsträckan då på 56.09, en helt suverän tid, och han lär väl leka med konkurrenterna i det här finalen. Det är i alla fall klart för start på bana 1, Viktor Krask och Sovjet, bana 2, Lars Lossé, Ungern, bana 3, Bob Schutzen, Holland, bana 4, Roland Madsen, Östtyskland, där är de iväg. Ni hade en närbild på Mattis i starten, bana 5, Santiago Esteva från Spanien, en stor favorit här nere. Bana 6, Eivind Pedersen, Danmark, bana 7, Mikael Richard, Storbritannien, och bana 8 längst bort, Volker Werner ifrån Östtyskland. Och ni ser så lugna, härliga tag, men med väldigt djupt Mattis tar sig fram, och efter en knapp bassänglängd så leder han redan med en meter före bana 3 som är Bob Schutzen från Holland. Mattes vänder där 50 meter, och jag har Simförbundets generalsekreterare Ernst Lindahl bredvid mig idag. Och vad har du för mellantid på det? 59.58,1. För Mattes således som 28,1 således ska det vara. Och Mattes är mycket, mycket ensamt, man ser. Men Esteva kommer bra och starkt till publikens stora jubel nu på bana 5 och har chans att ta en silvermedalj. Det vore, skulle sannolikt vara populärt här nere. Men det är Mattes som är mål där med 58,9. Och Esteva från Spanien tror jag blev tvåa. Ja, det blev han säkerligen att stämma av publikens jubel. Det var alltså den första finalen, och det var en final utan större svensk intresse eftersom både Hasse Tegeback och Svante Zetterlund blev utslagna i ett tidigt skede. Båda klockades för 1.02.03 i sina försökshit, och det räckte nu inte. Det krävdes 1.01.07 för att gå till final. Den här tiden 58.09, det är egentligen klart sämre än vad Mattes är god för, men han visste säkerligen att det inte behövdes mer för att vinna den här finalen. I sån särklass står han idag i världen när det gäller ryggsim. Han är ett unikum, en helt suverän simmare, menar inte minst de svenska tränarna som iakttar honom här nere. Nästa final som vi ska bjuda på är 200 meter medley för damer final. Vi ska bara avvakta de officiella tiderna i den här finalen. Och under tiden kan jag berätta att den tredje finalen, det är dagens stora svenska klo här nere. 200 fritt för herrar med en ny sån där, får vi hoppas åtminstone, en härlig duell mellan Gunnar Larsson och Hans Fastnack. De har båda laddat upp, och han är revanschugen, väldeliga västtysken. Han har ju fått stryk i två dueller av vår svenska världsstjärna nu, och vill väl ingenting annat än vinna den här kampen emellan idag. De kommer förstås att möta scenen i lagkappen 4x200 meter på lördag, men det räknas ju inte riktigt på samma sätt. Jag sa att jag hade generalsekreterare Ernst Lindahl bredvid mig idag på läktaren. Torv Öhman, som normalt klockar mellantider, har fortfarande den spanska magsjukdomen, dock inte något allvarligt hoppas jag, och kan inte vara med. Men Ernst Lindahl, du är inte framförallt här för att prata mellantider. Du är framförallt här för att tala om vad de här mycket, mycket stora svenska framgångarna har betytt för svenskläget där ute där ni bor i Playa Fels, 2 mil här utanför Barcelona. Ja, det är väl ingen tvekan om att framgångar det här slaget kan ju inte göra annat än sätta möt på toppen på hela truppen. Vi har väl lyckats, för att säga, över förväntan. Vi har satsat från förbundshåll väldigt hårt på det här Europamästerskapen med siktet inställt på München 72. Och kan vi hålla den utstakade vägen i stil med vad vi har lyckats hit till, så ser det ju tämligen ljust ut. Jag kan skjuta in att de svenska simmarna, det är klart framförallt Gunnar Larsson naturligtvis, men många andra också, har hittills under de här mästerskapen satt ett världsrekord. Det är Gunnar Larsson, 3 Europarekord, det är 2 för Gunnar Larsson. Nej, det är väl alla 3 för Gunnar Larsson. Och det är hela 14 svenska rekord, varav de förlerar sig med 11 individuella och 3 på lagkappen. Är det här, Ernst, den allra största simframgång Sverige någonsin har noterat? Ja, jag tror nog att man kan säga det. I så stora internationella sammanhang som EM och OS så har vi väl inte lyckats så förnämligt som vi hittills har gjort. Och det är ju dock, som nämndes, inte bara Gunnar Larsson, utan vi har ju en hel del bakom oss som har lyckats över förväntan.
och 14 svenska rekord plus ett otal personliga rekord. Det tyder väl på att hela satsningen har gått hem. Tack Ernst, vi ska återkomma till dig. Jag ska bara tala om att här kommer resultaten. Segrare och Europamästare således Roland Mattes från Östtyskland 58-9. Silvermedaljör Santiago Esteva från Spanien med 59-9. Och på tredje plats utmärkte holländaren Bob Schutzen med 1.004 Schutzen som vi har sett så många gånger, inte minst i sexnationssammanhang. Men det var alltså 100 meter ryggsim. Nu hoppar vi över till nästa final. Och nu ska det handla om 200 meter medley för damer final där vi tyvärr eller inte har någon svensk deltagare med. Anita Sarnoveski simmade i försöken på 2.36.0 och det räckte nu inte. Hon råkade ut för en liten olyckshändelse under sin simning. Hon fick någonting som är ganska ovanligt i toppsammanhang. Hon fick ett par kallsupar i sig och kom helt av sig och förlorade säkert 3-4 sekunder på detta. Det är möjligt att hon där förlorade finalplatsen. Medan flickorna gör sig klara för start kan jag nämna vad som har hänt i övrigt här i morse. I försöken 200, det var ganska glädjande svenska saker då, med ett undantag. 200 fritt damer, där gick Elisabeth Berglund till final på sjunde bästa tiden med 2.14.7, bara 2/10 över hennes eget svenska rekord. På 200 ryggdamer, där gick Eva Folksson till final som åttonde flicka. Med nytt svenskt rekord igen, det tredje hon sätter där nere, 2.30.2. Däremot höga hopp damer har det gått mycket, mycket dåligt för Ulrika Knape. Hon har misslyckats i sina inledningshopp. Det har bara varit 3 omgångar, obligatoriska hopp. Hon ligger på 18 och sista plats tyvärr. Men låt oss, vi ska ägna lite mer åt det sen. Låt oss nu titta på 200 meter medley för damer. Där startar på bana 1 Nina Petrova från Sovjet. Bana 2 Sheila Redcliffe, Storbritannien. Bana 3 Evelyn Stolze, Östtyskland. Bana 4 favoriten och Europarekordinnehavarinnan Martina Grunert från Östtyskland. Bana 5, Lidia Milelina från Sovjet. Där flickorna vattnet. Bana 6, Judith Torsi från Ungern. Bana 7, Jaroslava Slavikova från Tjeckoslovakien. Och bana 8, Henny Penterman från Holland. Och här kommer det säkert att bli som vanligt när det är fråga med. Det är ganska stor spridning i fältet. De är ju specialister på olika simsätt. 200 meter distanser, det är först 50 meter fjäril, sedan 50 meter rygg, 50 meter bröst och avslutning 50 meter frisim. Och det är alltså bana 4 nerifrån i bild som vi ska titta på, även om det nu bana 6 gjorde Torsi från Ungern som går bäst i fjärilsimmet. Torsi vänder där och tiden, Ernst Linde, jag vet inte om du tog på Torsi eller på Grunert. På sektorn där, 31,3 på Torsi, Ungern. Flickor har gått över på 31,3. Det är en bättre öppning. Martina Grunert ska vi följa i fortsättningen. Grunert hade igår 32,5 på 50 meter. Och ligger alltså ungefär på samma sluttid som då. Då var tiden 2,29,5, exakt 2 sekunder över hennes eget Europarekord. Det är strax och nu är det Grunert som har tagit hand om kommandot. 100 meter där. Hon vänder på 1.08.3 och det är exakt 2 sekunder bättre än vad hon hade i försöken igår. Det pekar alltså mot en tid ner emot hennes eget Europarekord 2.27.5 och ni har ju klockan i bild så ni kan följa med. På andra plats nu ligger fortfarande ungerskan Judith Torosi på sjätte banan. Men ni ser att även banorna 2 och 3. 2, Sheila Redcliffe från England och 3, Evelyn Stolze från Östtyskland hänger bra med. Men närbild där på Martina Grunert från Östtyskland som jag tror kommer att vinna det här ganska lätt. Det är strax 150 meter. Igår hade hon 1.54,7 i försöken. Hon behöver rimligtvis ha lite bättre tid nu. Jag ska höra vad du, Ernst, har. Jag har 1.52,3. Det går alltså. Mer än 2 sekunder snabbare. Europarekordet är 2.27,5. Och det kan bli fråga om ett nytt slaget sådant här. Jag har ju varit ganska gott om detta i dessa Europamästerskap. Det är glädjande för övrigt att vi i Europa nu börjar närma oss fenomentiderna som amerikanska simmarna har presterat. Bara 8-9 meter kvar på Martina Grunert som kommer att vinna, men inte så väldigt, väldigt stor som vi hade trott. Och där under mål med 1/10 över sitt eget Europarekord, men det räckte ändå till steget på 27,6. Och på andra plats bana 3 som var Evelyn Stolze från Östtyskland. En dubbelseger såldes för Östtyskland. Och jag tror att bana 2 Sheila Redcliffe från Storbritannien kom på tredje plats. Men det visar sig så småningom när vi får de slutliga resultaten.
Det här var alltså ingen svensk gren, så jag fortsätter att tala om vad som hände i morse. Det var alltså, jag är på med höga hopp för damer de tre inledningsomgångarna. Ulrika misslyckades ganska kapitalt, framförallt i det första, det raka huvudhoppet. Där hon slant på mattan från 10 meter och kom ut på ett alldeles galet sätt. 22,56 blev den sammanlagda poängsumman där. Och sen var det nästan lika dåligt hopp det andra innan hon hade rättat till nerverna i det tredje och presterade ett hopp som hon är god för. Det är klart att den här jumboplatsen, den kommer hon inte att inneha så länge till. Hon kommer att klättra upp en hel del placeringar och kanske till och med bli en av de 12 i slutomgången. Det tror vi. Så att i så fall kanske vi kan få se några bilder av henne imorgon i vår sändning, hoppas jag. Då har vi också hoppas att Toy Woman ska vara på benen igen. Och 2.27,6 är ni fortfarande i bild, alltså en tiondel bara över Martina Grunets eget Europarekord. Och ni ser på anslagstavlan startordning för det intressanta finallopp vi nu ska följa. Jag ska bara snabbt dra segertid, de tre bästa i förra finalen. Martina Grunet är den 2.27,6 har vi sagt. Evelyn Stolz 2 med 2.29,3 och Killa Rättgift 3 med 2.29,6. Men nu glömmer vi dessa flickor och ägnar oss åt de här åtta herrarna istället. Fastnack simmar alltså på bana 4 med bästa försökstiden, 1.56,4, nytt europeiskt rekord. Och han har verkligen laddat upp för det här fältet. Han har för övrigt setat bakom sin startpall i sin stol där de tar av sig överdragsledarna. Under hela prisutdelningsceremonin för flickornas 200 meter medley. Men och först nu har de övriga kommit på plats. De simmar alltså på banorna bredvid varann, Gunnar Larsson och Hans Fastnack. Men det finns många farliga herrar med. Vi har på bana 7. Ja, vi ska följa dem från bana 1 där för övrigt. Bana 1, Marjan Slavis från Rumänien. Bana 2, Lutz Unger från Östtyskland. Och bana 3, en farlig ryss, Georgi Kulukov. Bana 4, Hans Fastnack, som vi har sett några gånger nu. Och där ser ni Gunnar Larsson ta av sig överdragsbyxorna. Och bana 6, en annan farlig ryss, Vladimir Bure. Bana 7, 100 meter segraren, Michel Rousseau. Och bana 8, Zbigniew Passelt ifrån Polen. Rousseau på bana 7 kommer säkerligen att öppna starkast. Det gjorde han i försöken. Han gick ut på 26,8 på 50 meter och 56 på 100. Men sen kroknade han, men det räckte ändå till en final. Orkar han simma hem hela vägen mot kaklet kan han bli en farlig herre. Ryssen Kulukov gick ut på 58,3. Ganska lugnt såldes, men kom starkt på slutet och fick en 57,2 i försöken. Och där ser ni de två huvudfigurerna som har slagit så hårt och så mycket med varandra här nere. Fastnack till vänster som är oerhört spänd och laddad. Han var det före loppet igår och efter loppet vill han inte tala med någon enda människa. Han har tydligen lovat lite mycket till sitt västtyska förbund och sagt att det här skulle hända en hel del. Men denne man som vi ser i bild, 19-årige Gunnar Larsson från Malmö, han har sett till att Fastnack, trots att han har satt två Europarekord, ännu inte har fått någon enda titel. En annan gissning är att Fastnack där kommer att öppna lite snabbare än Gunnar Larsson. Gunnar Larsson är ju en större taktiker och en större rev. Och det talar ju till Gunnars fördel, men till Fastnacks fördel talar att han är en lite mer explosiv simmare. Och den här distansen är ju ganska kort. De svenska tränarna, de är inte alls säkra på att det blir Fastnack och Gunnar Larsson på de två första platserna, även om vi tror det. De tror att någon av de två ryssarna eller Rousseau kan sticka upp. Det ska i alla fall bli mycket, mycket intressant att följa detta. Fastnacks Europarekord från försöken lyder alltså på 1.56,4. Och Gunnar Larssons svenska rekord från försöken lyder på 1.57,0. Men Kulukov hade i försöken, Kulukov på bana 3, 1.57,2. Så det är sannolikt inga dåliga herrar som står uppradade här. Det är klart för start, 200 fritt herrar final. Och där står det snabbt. Bana 4, Hans Fastnack, bana 5, Gunnar Larsson i bild. Jag ska ta dem snabbt ner från Slavik, Rumänien, bana 1. Bana 2, Lutz Unger, Östtyskland, bana 3, Kulukov, Sovjet. Bana 4, Fastnack, Västtyskland, bana 5, Gunnar Larsson, Sverige. Bana 6, Vladimir Bure, Sovjet. Bana 7, Michel Rousseau, Frankrike. Och bana 8, Passelt ifrån Polen. Gunnar Larsson öppnar starkare än vad han gjorde i försöken. Det är jag fullkomligt övertygad om. Eftersom han ligger så bra uppe på bana 5. Han går bra, Gunnar. Vad har du, Ernst, för tid där? 27,3. Det var Unger som vände först. 27,3 på Gunnar. Det är två tiondelar bättre än i försöken. Och det är bana 7. Michel Rousseau som leder tillsammans med Gunnar Larsson. Det är en liten förvånande öppning av Fastnack som brukar börja starkare
än Gunnar har gjort så hittills i de loppen de har mött. Och här efter 100 meter är han den närmaste i fatt Gunnar Larsson. 56 och 9 vänder Gunnar Larsson på. Det vittnar om en stor tid. Och nu är fastnack uppe Gunnar Larsson som ni ser. Men bara två luttunger från Östtyskland var också med. Det återstår 75 meter och fastnack är förbi Gunnar Larsson. Gunnar Larsson som sackar på den här längden. Han ligger inte bättre än på en delad tredje plats nu tror jag. Gunnar Larsson. Trea ligger han. Fastnack leder för bana 3 som är Kulukov från Sovjet. Och bra går på bana 6, Bure från Sovjet precis som vi väntade. 150 meter, har du någon tid här på Gunnar? Gunnar har 26,7. Och han hade igår 27,4. Det går snabbare alltså än igår. Får se om han kan ta Fastnack. Fastnack leder med en hel meter när 25 meter återstår. Jag tror att västtysken här får sin revansch som han så ivrigt har traktat efter. Gunnar kommer, han kommer att ta en medalj, det är ingen tvekan om. Men han kommer knappast att komma fast Fastnack. Han tar på Fastnack, men det återstår bara 5-6 meter. Det blir västtysk seger denna gång, men det blir en svensk silvermedalj. Och där är Fastnack mål för Gunnar Larsson. 1.55,2 blev segrartiden för västtysken Hans Fastnack. Som äntligen kunde slå sin arjans agonist. Och det är alltså nytt prydligt Europarekord igen. Bara, ja, det är bara 9 tiondelar från världsrekordet. Men Gunnars tid är väl inte så mycket sämre här. Den stannar faktiskt min klocka på 1.55,9. Skulle i så fall betyda hela 7 tiondelar skillnad. Men vi har ju manuell tidtagning så det kan mycket väl bli bättre. 1.55,2 i alla fall. Och nu är det glädje i det västtyska lägret. Fastnack fint sin revansch. Och här ser ni finishen igen. Gunnar Larsson hade en klart sämre tredje längd än de övriga längderna. Och det räckte för att Fastnack skulle hemföra detta. Gunnar använde inte alls samma taktik som han har gjort tidigare. Att gå ut löst. Men det får vi förstå också. Det gäller, det är en kort distans. Det finns liksom inte utrymme för några taktiska utspel. Det gäller egentligen bara att ösa på. Och där ser ni att Gunnar Larsson slår handen i kaklet som silverman. Det är alls icke dåligt detta. Och på tredje plats handlar Kulukov ifrån Sovjet. Dessa tre alltså hittills bäst. Men två guldmedaljer och en silvermedalj för Gunnar Larsson hittills på tre finaler. Det är sannolikt inte dåligt. Och han har ju möjlighet att plocka en medalj till. Så han så småningom ska simma 200 meter med i final. Till vilken han väl ganska lätt går. Där 20-åriga västtysken Hans Fastnack i bild. Som alltså tränar tillsammans med Gunnar normalt i Long Beach i Kalifornien under Don Gambrill. Där pratar de här två herrarna med varann. De har säkerligen en hel del att säga till varann. De är goda vänner men de har under den här veckan bara sådär artigt hälsat på varann och önskat varann lycka till. För start och gratulerat varann efter det att de har gått i mål. Men nu är de här tre individuella duellerna mellan Gunnar och Fastnack slut. De kommer som jag sa tidigare att mötas igen på 4x200 meter. Där jag gissar att Gunnar Larsson simmar på startsträckan och gör Fastnack. Det är för Västtyskland så kan det alltså bli en liten form av revansch för Gunnar om du vill se väl. Men i övrigt. För Fastnack så återstår 1500 meter fritt där Gunnar inte ställer upp. Gunnar föredrar istället 200 meter med det. Och ja, det var i alla fall skojigt för där kommer för övrigt de officiella tiderna. Gunnar Larsson 1.55,7 och det var minsann ingen dålig tid. Det var i understeg hans från igår satta svenska rekord med hela 1,3 sekunder. Men det var alltså en halv sekund efter västtysken Fastnack. Kulukov på tredje plats hade 1.56,6. Rousseau på fjärde. Rousseau gick alltså bra. 1.57,1 franskt rekord. Kulukovs var för övrigt också ryskt rekord. Och där ser ni resultaten i bild. På femte plats hamnade Lutzunger från Östtyskland. Som tröttnade på slutet. 1.57,4. På sjätte Bure från Sovjet. 1.58,5. På sjunde Passell från Polen 2.00,1 och på åttonde Slavik Rumänien 2.00,7. Så vi ska nog ändå inte vara så besvikna över att Gunnar Larsson inte tog guld den här gången. Han har skämt bort oss med såna edla metaller tidigare. Och vi får istället gratulera västtysken Fastnack till hans revansch. Vi får hoppas att båda nu fortsätter fram till
OS 72. Vi får uppleva såna här dueller även i fortsättningen. Och båda siktar för övrigt på det också, enligt Don Gembril och Lars-Erik Paulsson som tränar Gunnar, så är Gunnar ännu inte färdig. Och det ska vara för 72. Det är till att ha anspråk. Jag vill gärna passa på, medan vi tittar på den här prydliga resultattavlan, passa på att fråga dig, Ernst Lindahl. Just detta att de här Europamästerskapen har pågått i sån enormt tryckande värme, det är fuktig luft. Har det satt sina spår i halsar och näsor för simmarna? Ja, jag kan väl säga att lite halsont förekom. Svullna halsar lite här och där i truppen. Men jag tror inte det påverkar allt för mycket. De verkar äta och dricka rätt rejält allihop. Nu bor ni väldigt bra. Ni bor förmodligen bäst av alla länder. Är det en tillfällighet eller var det någonting som ni snokade reda på i förväg? Ja, som jag tidigare sa så har vi ju förberett det här rätt så väl. Och simkommitténs ordförande och undertecknare var faktiskt nere i våras och rekognoserade lite grann. Och vi kom rätt snabbt underfund med att förlägga truppen mitt in i en stenöken som Barcelona dock är. Det är nog inte så lämpligt. Vi hittade det här hotellet som ligger ett par mil söder om och där har vi tillgång till den friska luft som finns här nere. Vi ligger alldeles vid playan. Och det finns möjligheter för dem att bada och koppla av och ha det betydligt skönare och trevligare mellan försök och finalpassen än vad man har möjlighet till in i Barcelona. Och det kan jag också vidimera att stämningen och andan är mycket god i lägret. Du har nämnt bra och långa och många förberedelser, men du har inte nämnt någonting om vad kalaset har kostat. Det har jag inte gjort. Vi har inte fått sluträkningen än, men vi kan väl lugnt kalkylera med att 150 000 svenska kronor lever knappast räcka. Det är alltså inte billigt att skicka ett landslag till ett Europamästerskap i simning, men det är ju skönt att det har gått så bra som det har gjort. Och nu avvaktar vi bara till dess att vi får se de tre bästa, däribland Gunnar Larsson på pallen. Och där står han på pallen, ropparmästaren Hans Falsnack med nyare roparekordtiden än 55-2. Och skriver där 19-åriga Gunnar Larsson från Malmö med nya svenska rekordtiden än 55-7. Den tiden var ju för övrigt också under den gamla europarekordtiden. Och på tredje plats Kulikov från Ur, som spanjorerna säger, det är alltså Sovjet. En 56-6. Ett utomordentligt 200-meterslopp har det varit. Och tiderna vittnar också om att de här herrarna, framförallt då Hans Fastnack och Gunnar Larsson, nämnas i vilken ordning som helst, har närmat sig de amerikanska fenomenen och nu är nere på tider i klass med dem. Och Gunnar slog ju till och med Kinsellas världsrekord på 400 meter här om dagen då han simmade på 4.02.6. Men Gunnar själv tippar att det inte blir han som är första man i världen under 4 minuter så småningom på 400 fritt, utan att det blir amerikanaren Mike Burton. Vi får se om han får rätt. Och där försvinner de ut från prisutdelningsceremonin för den här gången. Gunnar Larsson, som där tar sig emot av svenska journalister för intervjuer direkt. Men både han och Fastnack lär komma igen, skulle jag tro. Nu ska det handla om vår sista final i den här sändningen. 4x100 meter medley damer. Det är alltså fråga om en lagkapp. Och ni ser Sverige längst upp står där. De simmar alltså på bana 1. Hit har vi gått till final genom en bra simning av Eva Folkesson, Yvonne Brage, Elisabeth Hjort och Elisabeth Berglund. De satte nytt svenskt rekord med 4.39,8 och det räckte till en sjunde plats. Och det gick, de gick alltså till final. Men vi har ingenting att säga till om de tre bästa platserna, det kan jag försäkra. Det kommer att handla om östtyska flickor, kanske Storbritanniens flickor kan blanda sig i det hela. Och ryskorna har ställt upp med ett helt annat lag än vad de hade i försöken, vilket vittnar om att de har flickor som de kan kasta in och som är utvilade. Så det ska bli en, det kan bli en, det är, en, är helt enkelt en ganska öppen historia om segerplatsen. Och låt mig gissa att Sverige hamnar på en, i bästa fall en sjätteplats. Vill det sig riktigt, riktigt väl kanske de kan bli femma. Och där såg ni de svenska flickorna för övrigt på bana 1. På bana 2 simmar Sovjet. På bana 3 är det Holland. På bana 4
Storbritannien. Förlåt mig, det är Östtyskland på bana 4, det är Storbritannien på bana 5. På bana 6, Västtyskland. På bana 7, Jugoslavien. Och på bana 8, slutligen Ungern. Och eftersom det handlar om medley i lagkapp så inleds den här finalen med ryggsim. Där simmar för Sverige Eva Folkesson, för Sovjet Lekshivila, för Holland Boter, för Östtyskland Hofmeister, Storbritannien Sylvie Plath, för Västtyskland Angelika Kraus, för Jugoslavien Gasparak och för Ungern Gurmati, som sannoliken kan simma fort. Klart för start. Och där är flickorna i väg. Det är alltså Eva Folkesson som simmar längst ner, och hon har ju här varit mycket bra och mycket bra form. Hon satt ju ett svenskt rekord i morse i försöken på den dubbla distansen. 200 meter ryggsim, får se om hon kan komma ner mot sin nysatta rekordtid även på den här distansen. 1.09,7. Kameran åker ut över fältet. Vi ska se vilket lag som har den bästa ryggsimmerskan. Vi ser att Eva har halkat något efter bana 2 som är Lekshivila ifrån Sovjet. Men om inte jag minns fel så var det väl hon som vann guldet på 100 meter ryggsim för ett par dagar sedan. Bana 1 går också bra. Förlåt mig, bana 8 går bra. Det är ungen Gurmati, men det visste ju förut att hon var duktig. Och Eva ligger väl på en sådär en delad tredje, fjärde plats ungefär. Tog du någon mellantid på 50 meter på Eva? 32. Något under 32. Det är inte något dåligt tid. Det kan bli en notering. Jag hoppas du, Ernst, tar tiden på Eva på 100 meter. För hon kommer inte att växa först. Det gör banorna 2, 3 och 8 bra precis. 1.08 och 3 hade de flickorna. Och vad hade du på Eva? Eva är 1.09,2. Och stämmer den med handtagna tiden så är det nytt svensk rekord igen av Eva Folkesson. Det godkänns ju sådana på startsträckan. Alltså bra summet, och nu är det Yvonne Brage längst ner i bild för Sverige. På Sovjet på bara två håll har Stepanova, Holland Terik, Östtyskland Schorschart, Storbritannien Dorte Harrison, Västtyskland Nota Fromater som är duktig, hon tog väl silver tror jag, men komma ihåg. Jugoslavien Biedo som vann guld i Mexiko men som är dålig nu. Ungern har Kovacs i vattnet. Och det är bara två, Sovjet Stepanova som leder det här fältet vid 150 meter. Och på andra plats knappt efter ligger Kovacs ifrån Ungern. Alltså ordningen just nu, det är Sovjet, Ungern och på en delad tredje plats, ensam trea tror jag, ligger bana 6 som är Västtyskland. Yvonne Brage kämpar tappert, men det räcker nu inte så långt i det här fina sällskapet. Hon ligger på en sjunde plats just nu, någon meter före bana 7 som är Jugoslavien. Och hon ligger ungefär en och en halv meter efter Östtyskland som har Schorschart i vattnet. Men Yvonne Brage kommer att växla över till Elisabeth Hjort som sjunde nation Sovjet i överlägsen ledning just nu. Nej, Yvonne Brage tände sig på sluttampen och växlade som sexa. Det var Ungerns Kovacs som hade tröttat betänkligt och Kenne hade Yvonne Brage passerat. Det är alltså fråga om Elisabeth Hjort nu som är i vattnet, och hon har, ja, hon behåller sjätteplatsen för Sverige. Tog du någon tid på 200 meter? Brage gick på omkring 1.19 och växlade på 2.28. 2.28 och 9 hade svenskarna i försöken när de satt svensk rekord. De är alltså nere på dessa tider. Ni ser ryskan Vaksjevic i ganska ensamt majestät. Före bana 6 nu, Västtyskland som har Nagel i vattnet. På tredje plats, bana 4, Östtyskland som har Lindover. Och det återstår nu bara frisimmet. Och Elisabeth Hjort har sackat, men det är duktiga flickorna som motståndare. Hon ligger på en sjunde plats nu. Sovjet i en överlägsen ledning. Jag tror knappast någon kan hota Sovjet som nu har Solotshikaya i vattnet. De har långa namn och krångliga, de här ryska flickorna. Elisabeth Berglund, som simmade bra i morse när hon gick till final på 200 fritt, det är vattnet för Sverige på en sjunde plats. Ska hon kunna knipa en sjätte plats och en poängplats åt oss? Ja, då måste hon ifatt Storbritannien som ligger sexa just nu, men det klarar hon inte för Alexandra Jackson. Möjligen hon kanske kan klara den jugoslaviska flickan som heter Boba. Och den ryska flickan Sorotsnikaja, hon har inte så stort försprång nu längre, för på bana 4 simmar Gabriele Wetzko från Östtyskland. Hon är mer eller mindre ifatt Sorotsnikaja, och jag tror att Gabriele Wetzko kommer att knipa hem den här segern till Östtyskland, som jag vet inte
i så fall vinner vilket guld i ordningen. De har haft mycket stora framgångar här nere. Och Sverige, ja, vi får vara glada om vi får behålla vår sjunde plats. Den sak är klar. Det är Gabriel Ovechko som har gjort en suverän avslutande hundring som kommer att ge Östtyskland guld där under mål. Sovjet mål på andra plats och på bana 6 timmar Västtysklands Kein Heinrich i mål. Fyra tror jag blev bana 3 som var Holland. Och tiden, sluttiden 4:30,1. Det är nytt Europarekord med en enda futtig tiondel. Det gamla hade också Östtyskland. Och nu har de alltså förbättrat den noteringen. I försöken hade Östtyskland 4:35,4. Men här blev det alltså över 5 sekunder snabbare. Ernst, tog du någon tid på de svenska flickorna som alltså gick in på en sjunde plats? Ja, tog min klocka som är lite snabb så hamnade Folkesson på cirka 1:09. Hugon Brage gjorde cirka 1:19. Elisabeth Jutt gick något över 1:08. Medan Elisabeth Berglund avslutade på ungefär 1:02 drygt. Hade du någon sluttid också? Sluttiden för vårt lag, jag reserverar mig för tiondelarna, 4:38,8. Men då skulle jag nästan gissa att de har ändå, trots den relativt blygsamma finalplaceringen, har förbättrat det svenska rekordet ytterligare en gång. 4:39,8 var det gamla, hade de i försöken. Och jag förmodar att inte Ernst Lindahls klocka går fel på en hel sekund. Vi avvaktar nu bara de officiella sluttiderna. De officiella elektriska tiderna har delgetts oss och Östtyskland har ni redan fått. Det var alltså 4:30,1 nytt europeiskt rekord. På andra plats Sovjet 4:31,3 och på tredje plats Västtyskland med 4:33,4. Och Sveriges tid på sjunde platsen blev mycket riktigt nytt svenskt rekord igen, även om det är blygsamt i sådana här sammanhang, 4:39,1. Så då Eva Folkesson, Yvonne Brage, Elisabeth Hjort och Elisabeth Berglund ska alltså ändå inte känna sig ledsna för att inte bli bättre än sjua. De gick ju ändå till final och så långt efter sexan var vi inte. För övrigt sattes det nationsrekord av 6 av dessa 8 lag. Det är inte mer finaler att bjuda på. Vi återkommer imorgon med höga hopp för damerfinal. Där alltså det har gått dåligt för Ulrika Knapp idag, men vi får hoppas hon hoppar upp sig. 200 rygg för damer, där vi har Eva Folkesson med. Ska bli intressant att se om hon kan putsa rekordet en gång till. 200 bredd. Vi har tyvärr inte fått Eva Folkessons officiella tid i lagkappen, så vi kan inte säga om det blir en nytt svensk rekord där av henne. Men jag skulle inte förvåna mig. 200 bröst för herrarfinal. Ingen svensk med. 200 fritt för damerfinal. Där har vi Elisabeth Berglund med. Och så avslutas det hela med 4x100 meter fritt lagkapp för herrar. Vi har blivit bortskämda, Ernst, med medaljer av olika slag. Imorgon är en sån här dag då vi förmodligen inte får någon medalj, men vi har ändå finalmänniskor med i bilden. Det återstår en hel del dagar av veckan. Anser ni i simledningen att ni tänker plocka hem några mer, eller blir det bara Gunnar Larsson? Ja, bara Gunnar Larsson. Vi har ju Gunilla Jonsson också. Men vi kan väl gott konstatera att hela laget är genomsyrat av en verkligen enastående framåtanda. Och vad mer kan man begära? Här slås det svenska rekord till höger och vänster. Och är det så att allting stämmer så har vi lyckats med ett par till stycken även idag. Det finns alla anledningar förmoda att de 3 dagar som är kvar går i samma tecken. Och vi ska väl också ha klart för oss att vi är ett tämligen litet land och som slåss med de stora idrottsnationerna, men jag tycker det är ett väldigt förnämligt från sig hittills. Det är lätt optimistiskt och trevligt, och jag tycker också det är skojigt att vi i en sån här global världssport, i en sport som omfattas av alla nationer, kan hävda oss så väl. Och vi är för övrigt bra fram i nationstriden också. Jag har inte siffrorna efter dagens strider, men efter igår låg vi till exempel på 5:e plats med 32 poäng, ledde gjorde Östtyskland med 54. Västtyskland 2, Sovjet 3 och Frankrike 4, och sen kom alltså lilla Sverige. Det är sannoliken bra gjort. Vi säger tack från Piscina Picornelli i Barcelona och återkommer med nya rapporter och sändningar imorgon.